Ja, du är så söt. Du är så fin. Ja. Ja. Du har tur, du Knut, som har så fin storebror också. Som är så snäll. För det mesta. Ja, det är tur. Ja. Nu blir Frans arg. Ja. Han vill ha kniven. Han vill ha kniven. Tycker du att han ska få kniven? Nej, det tycker inte pappa. Mamma och pappa och farmor och farfar. De får. Mamma. Mamma får ha kniven, ja. Farfar. Ja, farfar får. Mormor. Ja, farmor får ha den. Men Frans? Nej. Nej. Mamma. Ja. Mormor. Ja, farmor får. Mamma. Ja, mamma får. Pappa. Ja. Alla. Nej, inte alla. För inte Knut. Och Alla. inte Frans. Alla. Alla.